Ja, 4 dagar kvar nu och imorgon så genrepar Sverige mot Japan, sista matchen alltså före VM. Och vi har träffat debutanterna Sofia Jakobsson och Antonia Göransson. Även debutanterna drillas hårt så här inför VM. Totalt finns det 5 stycken mästerskapsdebutanter med i den här truppen. Och alla vill självklart visa vad de går för och vara med och slåss om en plats i elvan. Det är klart man vill visa att man är här på grund av en anledning, att man har varit duktig och så. Då vill man ju fortsätta att visa att man är en bra fotbollsspelare. Och jag känner att jag kommer att bidra med mycket fart och mycket också energi eftersom man... Om man nu kommer in och så. Har jag hög fart när jag kommer på kanten och en dribblare är ja, positiv energi kommer jag att tillföra i alla fall. Alltså jag har fått höra det rätt ofta att jag påminner mycket om Josefin Ökvist eftersom vi båda är lite snabba och måltjuvar sådär. Och... Men Messi är min idol. Och jag ser vissa likheter men sen är han på mitten så att det ser lite annorlunda ut. Men det är en jag skulle vilja likna. Visst finns det självförtroende hos den svenska truppens 2 yngsta tillskott, men de mer erfarna varnar för nerver när det väl gäller. Det blir nog mycket känslor och nervositet och många intryck och det kommer nog bli tryck från läktarna i det här VM:et. Så att, det jag känner idag är att jag kan njuta så mycket, mycket mer av stunden än vad jag kanske gjorde innan. Så att, det är mitt tips, hitta glädjen och njuta av stunden. Det är som sagt... Det största som jag har varit med om hittills i karriären. Det är kul att det är i Tyskland också eftersom damfotbollen är stor här.